I den här syntolkade filmen följer vi med tonåringarna Max och Mira när de träffar diskrimineringsombudsmannen. Filmen är 5 minuter lång. Vet du vad diskriminering är? Och vet du om att alla barn har rätt att gå till skolan utan att bli diskriminerade? Idag ska vi träffa en person som har koll på det här. Diskrimineringsombudsmannen. De går in på DOs kontor. Diskrimineringsombudsmannen, eller DO som det även kallas, är egentligen en myndighet där ungefär 100 personer jobbar. Och chefen på DO kallas också för diskrimineringsombudsmannen. Precis, men vad gör DO? Det bästa måste vara att fråga DO själv, så får han berätta mer. DO har gråsprängt skägg, beige skjorta och jeans. Ja. Hej. Hej Max. Hej. De slår sig ner vid ett fikabord. Berätta, vem är du? Jag heter Lars Arrhenius och jag är diskrimineringsombudsman. Och jag är också chef för myndigheten som också heter diskrimineringsombudsmannen. Vi brukar kalla det för DO för vi tycker att det är lite långt att säga diskrimineringsombudsmannen. Men vi på den här myndigheten jobbar alla mot diskriminering på olika sätt. Men alltså, vad är diskriminering egentligen? Ja, diskriminering är när man blir kränkt eller sämre behandlad än någon annan. Och så ska det också vara kopplat till något som kallas för diskrimineringsgrund. I lagen finns det olika diskrimineringsgrunder. Men det kan till exempel då vara kön eller ålder. Sexuell läggning, alltså om man är homo, bi eller heterosexuell. Text, diskrimineringsgrunder, kön, könsidentitet och könsuttryck, etnisk tillhörighet, religion, trosuppfattning, funktionsnedsättning, sexuell läggning, ålder. Okej, skulle du kunna ge några exempel? Ja, men det ska jag göra. Ett exempel kan ju vara det att en skola saknar en ramp och en elev kanske behöver en rullstol för att ta sig in i skolan. Och då är det ett exempel på diskriminering. Ett annat fall skulle kunna vara att ett café som ska anställa personal och så bestämmer man att vi ska bara anställa killar och inte tjejer. Och då är det också ett exempel på diskriminering. Ytterligare ett fall kan ju vara att en lärare uttrycker sig illa eller nedsättande om en elev som kommer från ett visst land eller att man har en viss hudfärg. Allt det där är diskriminering enligt lagstiftningen. Sexuella trakasserier är också diskriminering. Och vad gör egentligen ni som jobbar på DO? Det vi gör är att vi utreder anmälningar som kommer in. Det kommer in väldigt många anmälningar till oss. Och sen det vi också gör är att vi tar fram olika rapporter där vi ställer samman hur ser det ut med diskriminering i Sverige. Och det gör vi genom att dels så tittar vi då på anmälningar, vad människor berättar för oss, men också genom kontakter med olika organisationer. Som vi har mycket möten med organisationer och till exempel när det gäller skolan så träffar vi elevorganisationer för att få en bild om och kunna berätta hur ser det ut med diskriminering. Och om jag skulle anmäla till er, alltså vad gör diskrimineringsombudsmannen då? Ja, men det vi gör då om man anmäler till oss är att vi läser din anmälan. Vi läser alla anmälningar som kommer in till DO och sen tittar vi då på om vi kan gå vidare med den och ge den personen den rätt eller ett erkännande helt enkelt. Och det vi hoppas på till exempel i det här fallet med om skolan saknar en ramp så hoppas vi då att vårt beslut ska innebära att man faktiskt rättar sig efter det och se till att det finns en ramp så att eleven kan ta sig till skolan. Så vad ska jag göra om jag eller en kompis blir diskriminerad i skolan? Om man blir utsatt för diskriminering så är det viktigt att man då framför det till någon i skolpersonalen, någon vuxen i skolan. Och det där kan ju vara lite jobbigt för man ibland när jag pratar med elever så man skäms för det där och man tycker det är svårt att prata om det. Men det är väldigt viktigt att man gör det. För då om man gör det till någon vuxen i skolan då måste skolan ta reda på vad är det som har hänt och så måste man försöka få stopp på det där. Och ser man då att det hjälper inte, de gör ingenting åt det här, då kan man anmäla till diskrimineringsombudsmannen. Då går man in på vår webbsida och tittar hur man ska gå tillväga. Men är det alltså då viktigt att man anmäler om man blir diskriminerad? Jag tycker det är jätteviktigt. I skolan ska man kunna känna sig helt trygg. Man ska inte behöva vara orolig. De elever som jag pratar om som är utsatta för diskriminering, de mår ju väldigt dåligt av det. Och så ska det inte vara, utan man har rätt att känna sig trygg. Och det är därför den här diskrimineringslagen finns helt enkelt. Tack för att ni kom hit. De reser sig och på vägen ut säger Max och Mira till kameran. Nu vet vi mer om vad diskriminering är och att det inte är okej. Till och med förbjudet enligt lagen.
Vi vet också att Diskrimineringsombudsmannen är en myndighet som man kan kontakta om man tycker att man har blivit diskriminerad. Kom ihåg att alltid vara schyssta mot varandra. Och att aldrig acceptera diskriminering. Text Diskrimineringsombudsmannen. Läs mer på do.se.